Ja, Hans Råberg, du har varit gäst på CBN idag. Hur tyckte du det var? Jättekul. Och härligt gäng som var här. Mm. Bra frågor. Mm. Och nu är du styrelseproffs kan man säga. Vad är det viktigaste med att vara styrelseproffs tycker du? Det är ju att hålla sig ajour med vad som pågår i världen. Och att sen se till att jobba med sina företag och förstå dem och kunna addera värde. Tack så jättemycket för att du var med. Tack för att du fick vara med.